Ska vi hoppa först? Ach så är det? Ja, quizchans. Vi har att sitta här. Det är lite sint, ja. Borde sända också sms-land, där som det är mamma. Inte det? Vad ska jag skriva land? Läsa, kom hem. Ja, lunchen där. Jo, det är genialt. Kom. Jag tror det var en sover mulla som är sitt sms. Nej. Ska han sova mullesvill mamma den, ha? Ja. Ja? Ska jag Ja? Ska vi komma? Nej, mamma. Ja, tack. Ja. Tack. Det är alltid. Ja, det är. Först, vad är det som är så där? Vera! Du drar ju bjärt till Peter. Säkert. Jag var inte av Vera. Det är stort med. Spiller.